Okej, åtta. Vilket av följande tal är det bästa närmevärdet till Lg80? Eh, här. Om ni ser kanske vad jag ringer in. Kom ni ihåg när vi har pratat att Lg10 är 1 därför att det är upphöjt till 10. LG LG av 100 är 2 därför att det är samma sak som Lg10 poäng del två. Eh, Lg80 är mellan Lg100 och Lg10. Det måste vara, um, vara Lg80 och det måste vara mellan 1 och 2. Alltså 1 och Lg... Eller LG10 och LG100. Så det, det är den som är närmast där. Och Det ska vara närmare 2 eh, därför att det är redan eh, 80. Så det närmaste där är det 1,9. Så jag skulle svara C. är mitt svar. Det ska vara större än noll, men mindre än två. Den här frågan, frågan har jag sett redan är, är förut från nationalprov. National de kan sätta, sätta in så här. Så. Noll här. Så. Sen lägger de lite till där. Och sen lägger de vilka som, någonstans, till exempel Lg80 till exempel. Sätter de ettan där, tvåan där och sen lägger de A till exempel där. Och sen någonstans här B till exempel. Sen någonstans där. Och det finns jättemånga som ni kan välja till exempel rutan ur fem till exempel var den ligger. Under ett, två, tre till exempel. Det är jättemånga eh, man kan man kan göra med den här typen av fråg frågor. Men det är jätteviktigt att ni måste kunna förstå att de grunderna varför, eh, eh, varför de har frågat er det, det vill de veta om ni har riktigt förstått logaritmen eller sådana eh, rationella exponenter. Till exempel eh, rutan ur fem emellan 2 och 3 därför att kvadraten till 2 är 4, kvadraten till 3 är 9. Så det är mål mellan 2 och 3. Så det ska vara någonstans här. Så här. Ja.